Hej och välkommen. I den här presentationen kommer jag att prata om solidprinciperna. Jag har valt att prata om single responsibility principle, open close principle och interface segregation principle. Om jag börjar med ett exempel som jag hittat på nätet som visar på open close principle. Och tanken med open close principle är då att klasser ska vara öppna för utökning genom arv. Och då tänker man då interface och abstrakta klasser som då ska implementeras av andra klasser. Men de ska vara låsta för modifiering. Och då har jag ett exempel här från Joel Abrahamssons hemsida. Där han har en räknare för att räkna ut arean på olika geometriska figurer. Och då visar han först ett exempel på någonting som inte följer open close-principen. Där han har då en klass som heter rektangel med värdena width och height och get och set metoder för den. Och sen har han en area calculator i en annan klass som då ska implementera den här rektangeln. Men problemet blir att om han börjar lägga till nya geometriska figurer, till exempel cirkel, så måste han alltså modifiera i befintlig kod, vilket han gör här då med den här else-satsen när han lägger till en beräkning för en cirkel. Och då är det ju inte den här closed for modification, alltså det går ju fortfarande att modifiera i befintlig kod, men det ska man inte göra för att det blir ju väldigt mycket ändringar och sådär om man har 10 geometriska figurer och håller på med if och else-satser. Så då föreslår han att man istället skapar en abstrakt klass som man döper till shape och en publik abstrakt metod som man har döpt till area. Och det är tanken att alla nya geometriska figurer som man lägger till i efterhand ska extenda den här abstrakta klassen shape och implementera egen kod för varje figur. Det ser vi att han gör här då. Och då har han då flyttat själva ansvaret från den här aria calculator-klassen, har han flyttat ansvaret till varje enskild klass för varje enskild geometrisk figur. Och det är open close principle. Sen har jag interface segregation principle som helt enkelt innebär att gränssnitt ska vara många och enkla och inte få omfattande. Alltså det vill säga vi ska inte ha ett interface och sen att alla klasser behöver implementera alla dess metoder, även om de klasserna som implementerar det här interfacet kanske inte använder alla metoder. Det blir en massa onödig kod för att man får lov att skapa så här tomma överskuggningsmetoder av det här interfacet. Så det är bättre att dela upp det här interfacet i 2 interface, vilket de gör här då på Spring Framework sidan som jag har tagit det här exemplet ifrån. Då har han
eller först så har han då ett toy interface, alltså med leksaker, där han har metoderna set, price, color, move och fly. Men beroende på vad han vill skapa för ny leksak, alltså en ny klass, så kanske den inte implementerar alla de här metoderna. Så det blir massa onödig kodimplementation i subklasserna. Så då har han löst det på så sätt att han har delat upp det här interfacet. Så att han har ett interface för toy, alltså ett mer generellt interface där han sätter pris och färg för en vara. Och sen om den här leksaken kan röra på sig, så har han ett interface för leksaker som rör på sig, som han har döpt till movable. Då har det metoden move. Och ett interface för leksaker som kan flyga, som man har döpt till flyable. På så sätt kan, om man skapar till exempel en bil, så behöver han inte överskugga alla de här metoderna i bilklassen, för att bilen kan ju inte flyga, men han blir ju ändå tvungen att överskugga den här metoden med tom kod då. Så istället så kan han, som vi ser här, tror jag, precis, här så kan han överskugga de metoder eller de interface som han behöver, det vill säga toy, som är det generella interfacet för att sätta pris och färg på den här leksaken. Och sen implementerar han även movable, för att en bil kan ju röra på sig, alltså åka fram och tillbaka. Då överskuggar han endast de metoderna som han faktiskt använder i billeksaksklassen. Samma sak för flygplanet. Då extendrar han både det generella interfacet toy, movable och flyable för ett flygplan. Den här klassen ska då representera ett flygplan. Ett flygplan kan ju både ha ett pris, en färg, det kan åka fram och tillbaka, och man kan flyga det. Så då har han överskuggat alla metoder. Så att på så sätt så är ett program inte beroende av metoder som programmet inte använder. Och sen till slut så har jag valt att prata om single responsibility principle. Då har jag ett exempel från Java Code Geeks. Ett väldigt simpelt exempel, och tanken med single responsibility är då att en klass ska endast ha ett enda ansvarsområde och därmed endast ett skäl att förändras. Och om jag börjar med det dåliga exemplet, så har han en applikation som ska möjliggöra, som heter user setting service, som möjliggör förändring av användarens e-mail, och innan den ändrar en viss e-mailadress så kollar den efter access, alltså legitimerar den här användaren. Och allt det här är då i samma klass. Och det skapar ju problem, för att vill man till exempel använda endast den här check access metoden i någon annan klass, så blir det problem. Eller om man vill ändra sättet som man legitimerar de här användarna på, så skapar det också problem. Så därför är det bättre att dela upp det här så att man skapar två klasser
För att som jag sa tidigare så vill man i single responsibility principle att en klass endast ska ha ett ansvarsområde. Och i det här fallet med en klass som har 2 ansvarsområden så skapar ju det här problem som jag gav exempel på. Så därför delar man upp det här så att user setting service den har ansvar för att ändra själva mailadressen, och sen har han ytterligare en klass som heter security service, och den har då ansvar för att legitimera användaren och kolla om lösenord och så vidare stämmer, för att check access. Och det här gör ju då att man kan bygga ut kod på ett mycket smidigare sätt. Ja, tack!